Kvällens, eller kanske rättare sagt nattens långfilm här i tvåan utspelar sig på ett konstmuseum där en kvinna blir inlåst över natten. Tillsammans med en mystisk man som dyker upp ur skuggorna. Snärjd av vanmakt visar vi 23:35. Och på museum finns den ju att beskåda, Tor Heyerdahls farkost som tog honom och hans manskap över Stilla havet i syfte att bevisa de teorier som Heyerdahl lade fram men som ingen ville tro på. Nämligen att de första polynesiska bosättarna kom inte från Asien utan från Sydamerika. Och det var inte bara inför resan som det fanns hinder att överkomma. Efteråt fick han kämpa för att få expeditionens resultat accepterat inom vetenskapliga kretsar. Så låt oss följa Kon-Tiki över tidens hav.